vi ska göra plats för ytterligare flickor. Jag vet att jag brukar stå här och läsa vad de har gjort under säsongen, så har det stått guld, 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 guld. När jag tittar ner nu så ser jag precis likadant. Och man kryddade ju det med ett SM-guld bara för någon vecka sedan. Då vet ni vilka jag pratar om. Flickor! Silver för seriespel, ja, ja. All right. Vi har i alla fall både guld och silvermedaljer för seriespel. 24 stycken spelare, alla är på plats. Varit igång 4 gånger i veckan. Och det är ju mängder av turneringar med guld. Partille Cup, guld. Falk Elite Cup, guld. Göteborg Cup, guld. Skarvik Cup, guld. Norden Cup, silver. Rösbette Cup, guld. Bohus Cup, guld. Hade det funnits några mer turneringar så vet ni vad jag hade sagt där. Men som sagt, guld i USM för någon vecka sedan för B-flickor. Bara det, en ny applåd! Och på golven ser ni där framme. Alexander, får jag säga några ord också. Ja, grymma tjejer detta. Jag vill bara, ni tror att jag ska hålla tal nu. Men jag ska ställa Linda där framme. Jag glömde dig senast. Du kan ställa den där. Linda ska sluta hos oss nu, så jag vill bara ge en extra stor applåd. Vi ska också nämna det att det blir ju mer cuper framöver. Man kommer också stå ihop sig med Flickor 01, det stämmer. Och träningsläger i Kroatien, en härlig utmaning för samtliga, kommer den 17 juni. Ledare för Flickor 02, ja det är bara kliva fram igen då, Linda Kristiansson. Alexander Kos. Caroline Andersson. Och Daniel Strandberg. Fortsätt lycka till, men det krävs hårt arbete, det vet ni allihopa. Mina damer och herrar, Flickor 02! Ska utses här och nu med följande motivering. En ung ledare med stort kärra etta, och det går bra, visar den här personen att kombinera eget spelande med hård träning i vårt representationslag, alltså här seniorerna i detta fallet. Han är en ledare och spelar alltså då förebildare för våra ungdomar. Årets unga ledare, mina damer och herrar, årets unga ledare till Daniel, som har själv hunnit med vinna USM för B-pojkar med 97-erna för 5 år sedan, och coachat även Flickor 02 fram hela vägen till guld också. Mina damer och herrar, årets unga ledare säsongen 2016-2017, Daniel Strandberg! Sista priset, det handlar om årets ledare. Det kommer utses till 2 stycken personer. Sedan barnen började i handbollsskolan har dessa varit aktiva som ledare på ett föredömligt sätt. Men sedan småsyskonen också började spela handboll var det självklart att hoppa på och vara med där också. I flera år har de nu haft ett stort engagemang i båda lagen.
och är alltid snabba på att anmäla sig och hjälpa till till föreningens övriga aktiviteter. Årets ledare återfinns i Flickor 02 och Flickor 04 och de heter Linda Kristiansson, Caroline Andersson! Mattias och Åsa, årets ledare alltså Linda Kristiansson och Caroline Andersson. De ska bli fotade lite grann här också. Och ni ler lite sötare än vanligt, så blir lite bilder. Årets ledare alltså ser vi framför oss i kära HF, de heter alltså Linda Kristiansson.